Hej! Vill du höra något kul? Något kul? Ja. Ja, vad ska det vara då? Har du en mikrofon? Ja, hur så? Ja, håll den här så får du höra. Ja, det verkar som att varenda människa skulle slå sig själv eller andra på huvudet idag, men det var ju bra. Ja. Ja, det var ju jättebra. Du kanske skulle vilja att jag gjorde något roligt för dig också. Ska jag berätta en rolig historia? Ja, vi tar hellre någon tecknat.